Hej! Hej! Har du sett min nya skateboard? Snygg! Vill du prova den? Ja. Vilken rutten skateboard? Det tycker inte jag. Hepp. Jag måste hem och äta nu. Ja. Hej då! Hej då! Tomten du ska upp och passar inte ihop. Vad gör du? Ser du på tävlingen, blir du synd om det. Just det. Nej, jag är inte så bra på att åka. Men min bror kan lära dig. Nej, vad gör då? Nej, han är borta. Vad kan han lära mig där då? Han kan lära dig imorgon. Men det är en ny skateboardtävling på lördag. Ja. Ja, jag ska äta frukost. Kan jag äta utanför? Ja. Det är skateboardtävling. Vi beklagar dåliga vädret och ställer upp för hit ett. Från vänster sätt. Jonas Svensson.
Nästa är Buster Lindstrand. Och nu tre, Kalle Eriksson. Klara, färdiga, kör! Hitler 1 är Kalle Eriksson. Vad hände? Dog han? Gå fram och hjälp honom, för 17! Men gå fram och hjälp honom då! Vad var det jag sa om tomtar och skateboard? Passa inte ihop, för jag ser det på lördagen, då blir det synd om det. Det där Buster-gängen, det är ju dum i huvudet. Ja. Fast vi tar dem på lördag när min bror har tränat dig. Hitta. Vad händer?